Sådär, nu är det tidig morgon och vi har käkat frukost och nu ska vi hyra en bil och kolla runt lite på ön, bada lite, åka till någon rosa strand och jag vet inte vad, vi får se vad vi hittar. En hel dag i bilen och roadtrippat runt ön, badat, ja, allting man kan göra har vi gjort. Och nu ska, har vi bytt om och nu ska vi ut och käka middag.
lyckades äta upp efter. Det är helt otroligt. Mm.